Nissan och varmt välkomna till en ny video. I dagens video tänkte jag visa upp fem böcker som jag vill få läsa innan året är slut. Jag kommer helt enkelt visa upp fem böcker jag skulle vilja läsa innan året tar slut. Sen får vi se. Så nu börjar vi. Ja, och jag har valt ett fem böcker i olika kategorier tror jag det är. Sen får vi ju se om jag väljer att läsa någon av de här fem böckerna. Jag hoppas i alla fall att jag läser någon av de här. Jag gör inga wrap-ups för att jag kan inte riktigt så här bestämma mig. Jag kan inte så här göra en lista på böcker jag vill läsa en viss månad. För då kanske jag inte är sugen på att läsa den boken. Så därför så jag gör inga såna videor där jag visar upp vad jag ska läsa i typ december månad och så. För att ja, jag inte är sugen på att läsa just den boken som jag valt. Så kommer jag inte läsa den. Så därför så ja. Men här, jag har lagt några böcker här på sidan som jag är lite sugen på att plocka upp. Vi får se. Kanske någon av de här böckerna kommer jag läsa. Jag funderar redan på att plocka upp sista delen i Axel Sten-serien. Jag läste ju näst sista delen i oktober. Och fjärde delen i oktober. Så att nu funderar jag helt enkelt på att läsa klart den här serien. Det här är då sista boken som heter Svek. Av alla böcker jag valt ut så är den här tjockast skulle jag tro. Just nu är jag inne i en liten lässvacka där jag känner att jag inte riktigt... Alltså jag vill läsa men det tar mig inte för. Men just den här boken är jag faktiskt sugen på att läsa. För att jag vill ju såklart avsluta en serie. Man kan hålla på med en serie hur länge som helst. Men jag känner att jag vill avsluta den här serien. Så att jag kan fortsätta läsa andra böcker. Så att jag planerar nog att plocka upp den här ganska så snart. Och läsa klart den. Så att jag får bli klar med serien och se hur det slutar. Jag tycker att serien hittills har varit jättebra. Och jag har som sagt fått den här Axel Sten-serien av bokförlaget Polaris som bokrecensionsexemplar. Så jag tackar så mycket. Så, det är alltså den boken jag funderar på att plocka upp nu. Ja, inte nu. Jag spelar in den här med typ imorgon. Men sen har vi fyra böcker till som jag har valt ut som jag är sugen på att läsa. Och en bok som jag har pratat en hel del på den här kanalen om är ju bland annat författaren Lisa Jewell. Jag har läst en annan bok av henne som heter Sedan var hon borta. Som jag pratar högt och väldigt mycket om. Så det här är en ny bok av henne som jag köpte för något år sedan. Kanske till och med längre än så. Nej, ett år sedan måste det ha varit. Jag har än så länge inte läst den här boken. Men jag vill läsa den här boken för att jag typ älskar henne. Eller jag har läst en bok och jag älskar den så att jag tänker att nu måste jag typ älska den här så att... Jag vill läsa mer utav henne så att jag hoppas att innan året är slut att jag även hinner plocka upp den här. Kan jag i alla fall hoppas. Sen har vi en annan bok. Som jag fick nyligen som jag berättade i en vlogg. Det här är ingen thriller. Det här är en bok som jag har sett på en... På Vagnats bokhylla. Hon har även pratat om den här, tror jag. På sin kanal. Men i alla fall, det är Introvert. Den tysta revolutionen.
Jag har som sagt pratat om den här förut på kanalen. Och ja, jag är väldigt sugen på att plocka upp den här. Då jag är inne i en liten läsvacka och tycker att det är svårt att börja och plocka upp, så tänker jag att den här är ju en bra size. Den är inte för tjock och inte för tunn. Tar ganska kort tid att läsa ut om man verkligen sätter sig och gör det. Så att den här skulle jag vilja läsa dock för att, dels för att den är tunn eller tung. Men också för att jag vill läsa mer, lära mig mer om mig själv. Hur det är att vara introvert. Alltså jag är ju introvert till en del. Till en ganska mycket del. Så att jag skulle vilja lära mig mer. Så min tanke är att jag ska läsa den här också innan året är slut. Så får vi se om jag gör det. Jag brukar ju kunna planera saker och sen så blir det i alla fall inte så. Men man kan alltid hoppas. Sen så har vi en annan bok som är också ganska tunn. Som jag har varit sugen på en hel del, eller till och från ett tag. Den heter Minnet av vatten. Och det här skulle kunna tro att det är en dystopi. Jag tycker ju om dystopier. Så det är inte så konstigt att jag vill läsa den här. Ja. Det handlar om den globala uppvärmningen och den har förändrat världen geografiskt och politiskt. Krig utkämpas om vatten och Kina har tagit makt över Europa och över Skandinaviska unionen som ockuperats av den mäktiga staten Nya Queen. Så var det lite grann. Och ja. Så det är en dystopi det här, också ganska kort, så att jag tror att det skulle funka bra för mig att få komma in i ett läsflow igen. Ja, jag vill läsa den här också. Sen får vi se. Sen så ska vi se. Sen har jag plockat upp en annan bok som inte heller är så tjock. Men jag har också varit sugen på att läsa den här. Till en del ibland. Men jag tycker att den här verkar riktigt spännande. Jag tror att det är 9-12 år. Och de brukar inte vara så tjocka, de böckerna. Den heter i alla fall Alice och flugan. Den här boken har jag köpt av Varje natts bokhylla. Jag har inte läst den här än. Jag tror att innan jag sa det i en annan bokal, det gjorde jag för typ ett tag sedan, där jag berättade att jag hade tänkt läsa den här och ville läsa den. Det vill jag absolut göra. Jag har inte gjort det. Jag har kommit andra böcker emellan. Men jag är fortfarande sugen på att läsa den här. Jag skulle vilja plocka upp den här och läsa den. Den är inte så tjock. Skulle nog funka ganska bra med mitt dåliga läs. Jag är inte dålig på att läsa, men just nu så här, jag skjuter lite på det. Så att det skulle nog funka bra att plocka upp den här. Det står så här. Ett måste för alla entusiaster av mörka böcker, sympatiska synvinklar och psykisk ohälsa och filosofiska resor. Då jag gillar mörka böcker, har vi ju kanske räknat ut, så kan vi ju säga att den här boken skulle jag tycka om jag faktiskt plockade upp den. Så, nu har jag visat er alla böcker jag plockat upp. Det är en ganska bra blandning. Det är typ en månad kvar av året som är kvar. Förmodligen kommer den här komma upp i december någon gång. Så att då har jag kanske börjat med någon av de här böckerna. Eller så
Eller så har jag inte gjort det och så får vi se. Men min plan är till att börja med att läsa ut Axel Sten-serien. Så att den boken kommer att bli utläst innan året är slut. Så att den serien kommer jag att bli klar med innan året är slut. Det kan jag säga kommer hända. De andra fyra böckerna vet jag inte vad vi kommer göra med. Vet jag inte hur du kommer bli med. Jag hoppas att jag har läst någon mer av dem. Men vi får se. Man kan ju ändra sig. Man kan ju köpa mer böcker. Men i alla fall, det var de här böckerna jag är sugen på att plocka upp just nu. Jag plockade inte upp som stor mängd böcker med tanke på att det är en månad kvar av året. Och sen så pluggar jag fram till 4 december. Så jag tänker att jag vet att jag inte kommer läsa så himla mycket just nu. Kanske mer i december när jag liksom har avslutat plugget. Men fram tills dess så får vi se. Så jag har valt de här. Sen får vi helt enkelt se som jag har sagt nu typ 2 gånger. Men ja. Men är det någon bok så här, du vill läsa innan året är slut? Eller läser ni julböcker i december? Så här, eller läser ni mindre i december? Med tanke på att det är jul och nyår så får vi helt enkelt se om jag hinner läsa mer. Vi får väl se. Även om det är som det är ute i världen nu så kanske man inte läser någonting. Vi får se. Men det här är i alla fall böcker jag är sugen på att plocka upp just nu också. Och ja, läser ni, har ni så här, går ni efter någon lista ni väljer att ni ska läsa i typ december månad som ni väljer nu i november som ni sen bestämmer att de här böckerna ska läsa i december? Eller är det lite mer som mig som typ så här plockar upp de böckerna jag är sugen på att läsa just då när jag är klar med en annan bok? Berätta gärna det i kommentarerna. Nu ska jag sluta babbla. Så ses vi snart i en ny video. Så glöm inte att gilla videon. Lämna en kommentar. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal. För det skulle göra mig så himla glad. Jag skulle uppskatta det så himla mycket. Och det skulle betyda så mycket för mig. Så ses vi snart i en ny video. Hejdå.